prata kring det här. Ja, det var det. Då kom en liten spökröst in där bara. Och jag tänker att Martin kommer att visa en del bilder och prata om det här. Och sen så har vi en frågestund. Och under tiden som Martin pratar får ni gärna skriva in era frågor i chatten. Så kommer jag att fördela ordet eller läsa upp dem alternativt. Och Martin, välkommen. Tack Bo! Och tack Miljöpartiet för inbjudan i klimattimmen. Det är andra gången jag är med, tror jag pratade om just maskuliniteter för något år sedan. Precis som Bo var inne på så har vi återigen sett konsekvenserna utav våra utsläpp och upphettningen av planeten i sommar. Det fortsätter ju, de tydliga konsekvenserna. Men jag tänker också att Miljöpartiet står ju inte bara inför ett val av ett nytt språkrör utan också inför ett EU-val som kommer ganska snart här. EU har ju varit en aktör som faktiskt har tagit en ganska många progressiva beslut här de senaste åren i följd av Fridays for Futures och Extinction Rebellions mobilisering och även de gröna partiernas, tänker jag. Och forskningen självklart då. Så att EU-valet här framöver är ju något som är otroligt viktigt för att på något sätt bekräfta de beslut som har tagits då för den omställning som besluten har som mål då. Men med det sagt så ska jag prata lite om min forskning idag. Och jag tänkte att jag ska försöka sammanfatta det här på en kvart, 20 minuter ungefär och sen så ska jag prata ungefär 10 minuter om de lösningsförslag som jag också har tagit fram utifrån vår forskargrupps olika studier om cirkulär ekonomi och ekoprenörskap och sociala rörelser och liknande. Så att både lite varför vi inte kommer längre, men också då okej, när vi har den kunskapen, vad skulle kunna göra att vi tar oss längre och verkligen liksom påbörja den här radikala transformationen av samhället som behövs. För vi är ju i en situation som ju ni här känner till. Lite av mina böcker här som bakgrund. Vi är i en situation som alla engagerade i Miljöpartiet känner till, där vi bara har radikala framtider som finns framför oss. Antingen så har vi en radikal framtid där vi ställer om samhället, där vi skiftar de logiker som styr vårt samhälle, där vi skiftar det energiberoendet av fossila bränslen, där vi skiftar den typen av tekniklösningar som idag liksom leder oss mot katastrofen. Eller så har vi den radikala framtiden att de här utsläppen då slår tillbaka mot oss i form av torka, översvämningar och allt vad vi kan tänka oss då. Så att vi står i ett läge som är väldigt annorlunda än för 30 år sedan, då först kunskapen om klimatförändringarna var tydligt från vetenskapen men också från oljebolagen och också IPCC skapades. Och det påbörjades ett arbete med olika typer av klimatpolitik. Men om vi hade börjat att sänka utsläppen redan då för 30 år sedan, då hade vi inte stått inför de här valen av två radikala framtider som vi står inför idag då. Men nu tyvärr, eller hur man nu ska säga, så står vi där. Vi har liksom satt oss i en situation som inte kommer att bli enkel, utan är en väldigt stor utmaning. Vi behöver se till att olja, kol och gas i huvudsak stannar i marken. De senaste undersökningarna handlar om att ungefär 60% av de identifierade olja, kol och gaskällorna behöver stanna i marken. Och det är ingenting vi ser för tillfället, den omställningen av den industrin, utan där tror de ju och prognostiserar att de ska öka sin utvinning då. Vi behöver också skifta hur vi subventionerar och hur vi satsar de ekonomiska medlen i världen. Just nu så subventioneras fossilindustrin med mer pengar än vad sjukvården globalt kostar. Och det är ju en
en fruktansvärd situation när vi samtidigt då ser konsekvenserna på sjukdomar och spridning av olika arter såsom fästingar som bär på sjukdomar och konsekvenserna liksom för mänskligheten när det gäller höga temperaturer och så. Och att vi nu fortsätter att subventionera fossilbränslen med mer pengar än vad sjukvården kostar globalt är ju helt enkelt uppåt väggarna. Den här utmaningen är ju också så pass tydlig eftersom vi har haft den här kunskapen länge, men den förnybara energin har fortfarande inte ersatt det fossila. Det är ju så att det förnybara ökar både att säga, i kvantitativ mängd och också i vissa länder sin andel. Men det ersätter inte kol, olja och gas. Och det är det som måste ske. Det är det stora radikala skiftet och transformationen som behövs. De senaste åren då, i Sverige, så har det också blivit allt mer tydligare att den här desinformationskampanjen då, som påbörjades av oljeindustrin i slutet av 80-talet har burit frukt även här. Och vetenskapsförnekelse inom klimatområdet har ökat då. Och det har vi ju sett tidigare i andra länder. USA är väl det tydligaste exemplet. Inte minst när Trump-administrationen då kom till makten 2016. Vi har också sett i Bolsonaros Brasilien, Australiens med Morrison och Putin och även i Polen då. Så den här vetenskapsförnekelsen att helt avfärda den kunskap som finns har blivit allt tydligare då. Men även andra former som jag kommer prata om senare, om klimatförnekelse, som bromsar eller som hejdar den här radikala omställningen är också viktigt att få syn på. Och en av dem som är viktigast att få syn på i Sverige, det är vad vi har kallat för responsförnekelse. Och responsförnekelse handlar om att kunskapen erkänns, klimatmål sätts, men att responsen då inte blir i linje med de målen och den kunskapen som erkänns då. Alltså att själva responsen blir en förnekelse då. Att responsen inte alls är i linje med de kunskaper som man själva säger sig ha och säger sig erkänna. Och det är ju så att under 30 år i Sverige så har den här kunskapen erkänts från höger till vänster. Jag brukar prata om ett exempel i mina föredrag där Gunnar Hökmark från Moderaterna, som var Moderaternas ekonomisk-politiska talesperson, skrev en väldigt tydlig debattartikel i DN 1989 där han beskrev att vi står inför en framtid om vi fortsätter att släppa ut fossila bränslen där vi får en global höjning av medeltemperaturen mellan 1,5 till 4 grader inom de närmaste 50 åren och att det i Sverige kan vara en ökning mellan 8 till 10 grader då, om man fortsätter att släppa ut växthusgaser i samma utsträckning då. Och vi vet ju att det har skett. Men kunskapen då, som sagt var, erkändes så tidigt från höger till vänster. Så att det är absolut inte så att kunskapen inte har funnits under de här sista 30 åren. Utan som sagt var, i Sverige så handlar det väldigt mycket om responsförnekelse då. Att vi har haft kunskapen, satt målen, men vi har inte agerat fullt ut. Här behöver jag inte säga till de som är engagerade i Miljöpartiet, tänker jag. Men vi vet ju också att den här idén om Sverige som land där vi redan nästan har klarat av utsläppsproblematiken inte stämmer. Den här idén om att liksom vi redan har gjort vårat och det är andra länder som nu måste göra sitt. Den känner vi ju till, hoppas jag, i medlemmarna och de som engagerar det här partiet. Det inte stämmer. Jag tänkte bara visa två grafer här då. Det är
utifrån klimatbudgetar i Södermanland och här då i Västra Götaland. Och ni ser ju på de här graferna då hur stora utsläppsminskningar som kvarstår då och som behövs på de här platserna i Sverige då. Och det handlar ju om att vi i Sverige är genomsnitt väldigt rika. Vi har höga inkomster och vi lägger dem på konsumtion av varor som har högt klimatavtryck. Vi lägger det på resor. Och vi har byggt upp en infrastruktur som är mycket beroende av att vi har höga utsläpp. Så vi har en stor utmaning framför oss även här i Sverige då, och det tänker jag är väldigt viktigt att komma ihåg när debatten ibland liksom skiftar över till att handla om att det är inte vi som ska agera här utan det är någon annanstans. För att sammanfatta min forskning då, jag har ungefär 10 år har jag kikat på det här med klimatförnekelse, eller rättare sagt det här varför vi inte agerar fullt ut på den kunskap som finns. Jag började intressera mig för det här första gången 2013-2014. Då skrev jag en bok som analyserade den svenska klimatdebatten mellan 2006-2009 tillsammans med en kollega som heter Jonas Hansen. Och det vi såg där då, runt åren 2006-2009, det var att det fanns tydliga sätt som aktörer i Sverige försökte agera på klimatvetenskaplig kunskap. Och vi kallade dem för industrifatalism. Det är ett sätt att tänka att bara industrin får vara i fred så kommer de att fixa det. Alltså att man satte väldigt hög tilltro till storindustrins egna innovations- och förändringskraft utan som om de hade det inom sig själva och inte behövde så mycket stöd eller liksom lagstiftning för att ta sig dit, utan att de var en egen överlevnadsinstinkt för dem då att agera på klimatvetenskaplig kunskap. Sen fanns det vad vi kallar för grön keynesianism. Det handlade mer om liksom olika typer av lagar, regelverk och styrmedel. Att tydligt liksom styra både medborgare och storindustri och stat och myndigheter mot de målen som man satt upp då. Och sen fanns det vi kallade för en ekosocialistisk hållning. Och det var en hållning som mer liksom radikalt tänkte sig en stor förändring av samhället, och där man också liksom tänkte sig att vi måste skala ner, vi måste liksom försöka hitta en konsumtionsnivå som funkar inom de planetära gränserna och också förändra liksom olika makthierarkier i samhället. Men de här tre olika sätten då att ta klimatvetenskap på allvar, det var i kontrast med en grupp som vi såg vid den här tidpunkten utav framförallt äldre män som hade väldigt inflytelserika positioner i samhället, antingen inom industrin eller inom universitetsvärlden, som då avfärdade klimatvetenskap helt och hållet då. Och de organiserade sig då för att sprida den här desinformationen. Så att där någonstans började jag kika lite noggrannare på det här. Vad är det som gör att en grupp med människor i olika positioner, och framförallt de som då vi kunde se ledande roller i det svenska samhället, journalister och företagsledare och liknande, Per-Olof Eriksson till exempel på SCA bland annat, och den typen av aktörer. Jo, då var det ju då så att vi såg att det här var ju globalt och internationellt en väldigt stor tradition där de hade tittat just på hur oljebolagen agerade och vände sig mot klimatvetenskaplig kunskap i slutet av 80-talet. Oljebolagen var ju faktiskt de som hade klimatvetenskaplig kunskap allra först.
De behövde den för att kunna förstå hur de skulle kunna utvinna olja i permafrostområden eller Mexikanska golfen med havsnivåhöjningar och sånt. Så oljebolag började studera klimatförändringarna och konsekvenserna av oljebolagens egna agerande faktiskt i slutet av 50-talet och över hela 60-talet. På 70-talet så var de väldigt säkra. De kom fram med väldigt liksom, modeller som var väldigt träffsäkra då. Men i slutet av 80-talet, när då den här kunskapen började spridas från universiteten, universitetsforskare har gjort ny forskning, och även kom in på den politiska nivån då, man start och IPCC startades och sen klimatkonventionerna kom 90, då konfronterades ju de här bolagen med sin egen affärsmodell. Och de var inte villiga till att förändra, utan de ville fortsätta utvinna olja, och gas och kol. Och då började de sprida desinformation om klimatet. Och de idéerna som lanserades där, de har då plockats upp av de här organiserade klimatförnekelsegrupperna då, som finns både i Sverige och internationellt. Klintel är en sådan organisation i Europa till exempel. Men det var inte bara det här att väldigt tydliga aktörer med intressen då från oljeindustrin och fossilindustrin satte upp sina egna tankesmedjor och engagerade tankesmedjor som Heartland Institute och så i USA. Och som sen också då 10-15 år senare fick liknande grupper att organiseras i Sverige. Utan det var också så att det påbörjades en övertalningskampanj, framförallt mot konservativa partier och inte minst republikanerna i USA i början av 90-talet. Och som jag nämnde innan då så har det inte alltid varit så. Konservativa partiledare och partier på slutet av mitten, slutet av 80-talet, de hade faktiskt tagit in den här kunskapen, alltifrån Bush, den äldre då i USA till Moderaterna här i Sverige då, som de två partierna som jag känner bäst till i alla fall. Men under 90-talet så började de här tankesmedjorna som hade nära relationer till Republikanska partiet att sakta men säkert och bearbeta de partierna då. Så när vi kommer fram på början av 2000-talet så skiftar Republikanska partiet och från 2008-2009 någonstans så är det omöjligt att vara en republikansk presidentkandidat och erkänna klimatvetenskap och kunskap. Och Trump är bara ett exempel, men vi ser också nu senast utfrågningen av republikanska partierna inför valet här var det alla som på olika sätt försökte kolla bort och spela ner och liksom sprida desinformation om klimatvetenskap. Och det här förändringen, ideologiska klimatförnekelsen, och den har vi sett i forskningen, har också då fått fäste i Europa från 2008-2009 ungefär. Vi ser det i en bred palett av partier. SD här hemma då i Sverige, men också Sannfinländarna, AFD, Dansk Folkeparti och liknande då. Så att det är en väldigt tydlig trend. De så kallade högernationella partierna i Europa då avfärdar, vänder sig emot och till och med sprider desinformation om klimatpolitik. En väldigt tydlig utmaning som då har blivit än mer tydlig de senaste åren. Men det finns två former av klimatförnekelse då, eller det här att inte ta kunskapen fullt ut på allvar och fördröja agerandet, som är lite svårare att få syn på kanske. Och då, det ena är responsförnekelse, det har jag varit inne på lite tidigare. Och det handlar om det här med att erkänna kunskapen och till och med sätta upp mål som de svenska klimatmålen som 7 av 8 politiska partier är överens om, eller klimatbudgetar alltså i Borås stad, eller liksom de målen vi har här i Göteborg. Men att samtidigt responsen inte blir faktiskt i linje för att uppnå de där. Det tas liksom inte tillräckligt tuffa beslut och det finns ingen uppföljning och det finns inte resurser tillräckligt.
och massa sådana aspekter som gör att målen egentligen är ouppnåeliga då, så att säga, även om man i ett brett samförstånd tar dem då. Och de tydligaste exemplen som jag ser på det är till exempel subventioner och fossilberoende infrastruktur, byggande av de nya motorvägar eller flygplatser och sådant. Men också en tilltro till storskalig teknologi utan att faktiskt räkna in hur lång tid det tar att bygga sådant, hur stora kostnaderna är, hur lagstiftningen skulle behöva ändras och tillgängligheten och material och sådant. Så den här överdrivna teknikoptimismen ser jag också som en form av responsförnekelse. Alltså att man presenterar en lösning som om det skulle fixa alla problemen. Kanske absolut tydligast i valrörelsen 2022 var ju kärnkraften. Den fjärde delen för att förstå det här, varför vi inte agerar tillräckligt snabbt och liksom koncist och liksom modigt då. Det är vad jag kallar för vardagsförnekelse. Och det handlar om det här gapet mellan kunskap och handling. Att vi legitimerar att till exempel flyga genom att vi sopsorterar. Alltså att man tänker sig någon sorts budget, att vi gör en god handling men så kan vi göra någonting annat. Det handlar också om vad som värderas högst i olika gemenskaper. Det handlar också om vardagliga praktiker. Att vi kanske har ätit kött i hela vårt liv och då är det ganska svårt att liksom förändra det. Det krävs att man liksom, antingen blir påverkad väldigt starkt av någon närstående eller att man läser någonting som gör en väldigt liksom engagerad. Eller att man liksom får någon sorts egen insikt och kan ändra på det. Men det är inte så enkelt att ändra de här vanorna som vi kanske tror, framförallt inte när vi fortfarande har en kulturell legitimerad livsstil med hög konsumtion och hög energianvändning då, i ett land som Sverige. Om vi då tittade förra bilden lite på det här med olika aktörer och aktörsgrupper, hur vi kan förstå dem, så kan vi också sammanfatta det här motståndet och svårigheten att röra sig framåt mot en klimatomställd framtid i form av intressen. Där ser vi liksom inte minst fossilindustrin, men också andra industrier som inte är intresserade av att ställa om, men också nationer, ja, Ryssland, Saudiarabien och andra. Men det kan också handla om att man liksom har ett intresse av att inte, ja, inte ta den här kunskapen på allvar. Ideologi är den andra grejen som vi har sett spelar väldigt stor roll de senaste åren. Och identitet är den tredje då. Och där, som Bo var inne på, så och jag har kikat lite extra på identitet kopplat till olika former av manligheter. Och där är det både de här industrimoderna manligheterna som vi kallar, som kopplar väldigt mycket till liksom, det här, köra stora bilar och äta kött och sådant. Men också de här ekomoderna identiteterna som ställer väldigt stora förhoppningar till teknologier som ska fixa allting för oss. Är problematiska. Vi skulle som behöva hitta ett annat sätt att vara man på då, som vi kallar för ekologiska maskuliniteter. Både en mer jämställd form av manlighet, men också erkänna hur vi är del av ekosystem och hur vi är beroende av andra varelser i varandra. Ja, då så. Snabb genomgång. 20 minuter var ungefär på min forskning då, kring motstånd. Nu tänkte jag snacka om mina forskningsbaserade idéer och förslag då på hur vi ska agera för att ta det här klimatnödläget på allvar då.
Det är först när vi liksom förstår riktigt hur svår och utmanande omställningen är, hur radikal den behöver vara, om vi också kan hitta lösningar, tänker jag. Åtminstone så är det liksom utgångspunkten för min forskning. Då tänkte jag börja med att prata lite generella tips om klimatkommunikation. Alltså hur vi kan liksom prata om de här frågorna och hur vi tar oss an dem. Sen tänkte jag prata lite väldigt konkret om ett antal förslag som jag själv har forskat på som skulle kunna vara genomförbara. Någonting som har visat sig under de här 30 åren som vi har haft den här kunskapen är ju att kommunikationen kring de här frågorna både har varit lite för naturvetenskapligt fokuserad och den har varit lite för ingenjörsmässigt fokuserad på vissa typer av lösningar. Och den har också varit lite för nationalekonomiskt fokuserad. Det har handlat om att liksom presentera det här som en lösning eller ett problem med utsläpp och att det blir varmare och så, men inte så mycket konsekvenserna för samhället och vad det här faktiskt innebär för oss och hur vi ska leva våra liv och så. Det här ingenjörslösningen, det har varit väldigt mycket fokus på storskalighet, CCS, att ta bort koldioxid eller kärnkraft eller liksom den typen av lösningar. Medan vi istället kanske behöver jobba med de lösningar vi redan har här som vi vet fungerar och som har fungerat även historiskt så att vi inte behöver experimentera fullt ut med nya grejer. Och sen de ekonomiska grejerna som har varit kommunikationen som var väldigt dominerande, det här med att sätta pris på koldioxid och prissätta naturen och sånt. Och det har ju tagit väldigt lång tid. Det har nu gett en del liksom, positiva konsekvenser, i alla fall i Europa, när man fick ett högt pris på koldioxid och sådär. Men det har tagit väldigt lång tid, det är väldigt svårt att införa. Och frågan är om vi också liksom vill att naturen ska ha ett pris. Det kanske är så att vi faktiskt måste värdera naturen och våra ekosystem och våra liv på ett annat sätt då. Och ha lagstiftning för det. Men okej, det var lite vad som har gjorts och vad jag tycker har misslyckats då. Eller vad den forskningen som jag känner till kan peka på har varit misslyckat med att kommunicera klimatet på det viset. Istället då så har den klimatkommunikationsforskningen kunnat påvisa nu att det är otroligt viktigt att konkretisera frågorna här och nu. Vi måste göra dem liksom så att människor kan ta på dem och förstå att det är det här som händer nu. Vi måste liksom prata om att när havet värms upp här och nu så har det en bakgrund i klimatförändringarna. Vi måste prata om att när isen inte lägger sig i Sápmi och renskötseln blir påverkad så har det med klimatförändringen att göra. För där har medeltemperaturen stigit någonstans 3 grader. Vi måste prata liksom om att när det är stora torkperioder i östra Sverige, på Gotland och i Östergötland, så är det i linje med de förutsägelser som SMHI har gjort i 30 år. Liksom. Vi måste konkretisera att klimatkrisen är här och nu och prata om hur det påverkar oss som människor och hur det påverkar de ekosystem vi lever med. Ärlighet. Den här myten om att vi måste vara försiktiga med de här kunskapen för annars så låser människor sig när de får liksom höra hur det verkligen är. Den myten stämmer ju verkligen inte. Alltså, den måste vi göra upp med. Maria Wollratz Söderberg pratade bra om det i sitt sommarprat till exempel. Alltså, det är ju först när människor får kunskapen och förstår vad det är som är på gång som man faktiskt agerar då. Så det här att liksom människor fryser och liksom inte, det är ingen myt. Det är en myt som inte riktigt stämmer här då. Den kan stämma i andra sammanhang, men det stämmer inte när det gäller miljö och klimat. Ta ställning mot andras lösningsförslag, alltså en tydlighet i
man själv står för och vad man själv vill se för förslag är väldigt viktigt för att publik eller allmänheten ska kunna liksom jämföra olika förslag på lösningar då. Det här är en viktig del som kanske bryter lite med liksom den svenska så här konsensusidén, men här är det också viktigt liksom att på något sätt presentera sina egna lösningar då. Var förberedd på motstånd. Alltså, det har funnits en idé i Sverige också om att alla är med på tåget. Liksom. Alla förstår ju det här, förstår varför vi ska göra det och så. Men det har varit ganska tydligt från början att det, så ser det inte ut. Liksom. Utan här måste man vara beredd på att kunna få kritiska frågor och mothugg och också kunna hantera det då. Att kunna ta emot det och sen också liksom, då prata för sin sak och förklara och sådär. Tilltala människor som medborgare. Vi har haft en lång period där det här har lösts, liksom, eller man har pratat mycket om att lösa det här med förändra konsumtion och så, den här ekonomistiska bilden då. Och lite mindre om medborgardelen av oss människor. Men här har det då kommit mycket forskning som visar på att när människor just engagerar sig medborgare och tilltalar som det, så agerar de också mycket mer då. Våga prata om förlust och sorg. Alltså, det här är ju en fråga som när människor förstår den existentiella kris vi befinner oss i, så blir ju människor ledsna. Människor blir arga. Människor blir liksom förbaskade på att de inte är på sig själva. De blir liksom, de blir ledsna för att andra agerar på sätt som är konstigt och så. Och det här måste vi också liksom lyfta upp och våga prata om, för det, annars så kommer vi liksom inte vidare i den här frågan. Ja, det här känner ju ni som är kommunikatörer till, att på sociala medier idag så måste vi liksom jobba med och ha de här snabba, tydliga, känslodrivna budskapen även inom klimatfrågan. Något som också visat sig viktigt från klimatforskningen är att vi måste prata och sprida kunskapen om just de här desinformationskampanjerna från fossilindustrin. För att när människor förstår det, så har de också lättare liksom att ta till sig vad som behövs för förändringar. Alltså, de kan också kanske förstå varför det sprids en massa konstigheter kring klimatvetenskap. Det behöver vi sprida kunskapen om. Sen så är det också så att den här liksom naturvetenskapliga kommunikationen där klimatet bara har varit någonting där uppe i atmosfären och det har handlat om växthusgaser och uppvärmning och sånt där. Den har också gjort att vi har missat att prata om att det här klimatförändringarna handlar också om liksom hälsoaspekter och stadsplanering och nödvändigt att ha förändrat jordbruk och rättvisaspekter då. Och det måste vi liksom få med när vi pratar om de här frågorna. För annars så är det lätt att det liksom hamnar på den där idén om att det bara något som pågår där uppe i atmosfären. Ja, sen skicka med att läs humanistisk och samhällsvetenskaplig forskning. Det finns faktiskt väldigt mycket nu utav det. Och jag tror fortfarande att många engagerade, som jag i alla fall pratar med lite ibland i Miljöpartiet, är duktiga på de naturvetenskapliga liksom, grafer och liksom den typen av kunskap. Men kanske behöver en uppdatering kring humanistisk och samhällsvetenskap. Yes, avslutningsvis då, innan lite frågor från er sida, så tänkte jag bara snabbt säga ett antal förslag då utifrån min forskning. Alltså, vi behöver ju både tänka på stadstransformation och landsbygdstransformation. Men vi behöver ju faktiskt liksom fundera på vad det är för någonting i landsbygden och staden som är bra att behålla och sånt som måste förändras. Och det är ju olika saker, tänker jag i alla fall, utifrån att både forskat och varit engagerad i landsbygdsutveckling och bott på landet i 10 år och nu då bott i Göteborg in i staden under de 7 senaste åren. Så att
liksom försöka hitta differentierade lösningar på landsbygd och inom stadsplanering tycker jag är himla viktigt. Lagstiftning. Jag har ett nytt forskningsprojekt om naturens rättigheter och det handlar liksom om att få en lagstiftning som uppvärderar ekosystemen lika mycket som människorna och förstår att vi är som människor helt beroende av ekosystemens kraft och livfullhet då. Alltså vi behöver ju vara och vi är också i ständigt relation till ekosystemen. Rent vatten till exempel som våra kroppar består av ungefär 60% är ju helt nödvändiga. Vi är hela tiden i relation till naturen. Jordbruket vet vi måste skifta. Det är ju väldigt mycket fossilberoende idag, både när det gäller diesel och när det gäller den konstgödsel som framförallt görs av natur med hjälp av fossilgas då. Där måste vi hitta former för ett annat typ av jordbruk då. Permakulturjordbruk där vi inte liksom vänder upp jorden så mycket. Andelsjordbruk som är mer sociala former där inte alla behöver bli jordbrukare men där vi kan dela på liksom jobbet. Omfördelning och rättvisa har ju Miljöpartiet börjat prata om de senaste åren och det är ju helt nödvändigt att prata mer om det för vi vet ju nu, inte minst utifrån samhällsvetenskap och humanistisk forskning, att de rika helt enkelt släpper ut mer. Och den insikten är ju helt nödvändig för att vi ska hitta en politik för det. Ta bort subvention på flyg. Decentralisera utvecklingen. Divestera. Satsa pengarna på de infrastrukturer som behövs. Och ta bort från det som inte behövs. Leva som vi lär, att verkligen få ihop det här, att vi inte bara snackar och sen gör något helt annat. Jämställdhet är faktiskt också en klimatlösning för att till exempel om alla i Sverige skulle transportera sig som kvinnorna gjorde så skulle utsläppen sänkas med 25%. Bara en sån sak. Naturnära koldioxidlagring, vi har ju redan de lösningarna som har funkat på den här planeten, alla de miljarder år som planeten har varit här. Jag tror att vi skulle behöva satsa mer på att låta skogarna stå och återställa våtmarker. Också de lösningarna som finns redo för oss. Klimatbudgetar är bra. Och sen slutligen så tror jag att verkligen, inte minst Miljöpartiet kanske, skulle behöva visionera om ett lågenergi och ett lägre resursförbrukningssamhälle med större verklig välfärd. Det är nämligen så att alla undersökningar som görs när människor på sin dödsbädd eller precis veckan innan, när de är väldigt dåliga, får uttala sig om vad de verkligen värderar i livet, så är det ju sådana saker som faktiskt inte kostar så mycket resursförbrukning eller så mycket energi, utan det handlar om vara med vänner, ha haft kärleksrelationer eller att ha långa konversationer, att meningsfulla saker är faktiskt någonting som vi kan ha utan att ha en massa utsläpp och användning av oss. Och det är också Miljöpartiets kärna från 1980. Okej, då så. Tack så mycket.